Björn Westerström, pusselbitarna börjar falla på plats inför säsongen 2018. Sedan tidigare klart med Ado på inne mittfältet. Nu Robert Lundström in, höger wingback. Berätta om den rekryteringen. Ja, vi har sökt en spelare som egentligen tar vid där Daniel lämnade 2017. Och vi känner Robert sen tidigare utifrån att han har spelat i Sundsvall, med vilka egenskaper han gick vidare till norsk fotboll. Och tittat lite grann på hur han har utvecklats där, vad han har bidragit med och vad vi tror att han kan göra för oss. När togs den här kontakten från AIKs sida? När började ni leta efter den här positionen? Ja, konkret så var det några veckor sedan som vi bestämde oss för att göra ett försök. Robert har ju ett år kvar på sitt avtal med Vålerengen, så vi var ju tvungna att bli överens med dem, vilket vi också har blivit nu då. Så att ja, allt där har vi löst på den tiden fram till idag. Berätta lite, du var inne på det med Daniel Sundgren också, med vilka egenskaper är det exakt ni har sökt för att hitta rätt i den här positionen? Vi söker ju en frejdighet i offensiven och en stabilitet i defensiven. En kreativitet i offensiven och en disciplin i defensiven. Och det tycker vi att vi har hittat i Robert. Vi har en spelare som har en fin högerfot som kan utmana motståndarna på ett sätt som gör att de måste försvara jävligt, jävligt brett. Vilket såklart kommer att öppna upp andra ytor för oss. Uppstod ju också en väldigt jobbig situation för AIK, framförallt för Daniel Sundgren efter hans sjukdomsfall. Hur ser det där ut nu när vi väljer att plocka in en ny högerback och Daniels status i det här? Ja, men så är det. Det är inget att hymla om. Att det är klart att rekryteringen på något sätt påbörjades utifrån det sjukdomstillstånd som Daniel är i. Men nu är det som det är, och vad vi vet så idag så är Daniel borta större delen av våren i alla fall. Det är den takten vi ser i. Vad som händer med Daniel sen, det får vi se under den här perioden när han går på mediciner. Så att vi har velat göra en långsiktigt stark och stabil lösning från början och inte gå in i någon slags låneförfaranden här och hoppas och även på så sätt också stressa Daniel i det här, utan han ska få utrymmet att bli frisk och så får vi se vad det gör för hans fotboll framöver. Och samtidigt så ska AIK spela en jävligt bra fotboll och fortsätta producera från höger sidan. Om vi ska ta det lite kort, vi brukar fråga om det, de ekonomiska bitarna i lite mer övergripande ordalag, hur ser de ut i den här affären? Nej, men AIK har väl, tycker jag, hoppat upp en nivå i vad vi har varit tidigare i ekonomi. Både vad vi klarar av att lösa gentemot andra klubbar och vad vi klarar av att betala spelare. Men då får vi också spelare därefter. Jag tycker att vårt sommarfönster 2017 kanske var ett av de bättre fönstren på väldigt länge för lagets skull och klubbens skull. Och tanken är ju att bygga vidare på det sättet även i det här vinterfönstret. Och Robert är definitivt en del av att se till att det blir ett väldigt bra vinterfönster också. Avslutningsvis, jag var då inleda intervjun med att säga att pusselbitarna faller på plats. De kanske gör det extra tidigt i år också, får vi se. Nej, men så är det väl. Vi har väl haft en god tid på oss att planera och scouta och göra jobbet och också då försöka få förhandlingar och spelare på plats. Sen så får ju vi också nej, även om man inte kan tro det, så får vi det ibland. Och då ändrar sig saker och processer tar en väg som man behöver jobba med och kämpa lite med. Men i det här fallet har det faktiskt gått spikrakt. Robert var vårt första val och idag har vi landat det, så det är vi stolta över.